Welcome to the language world. Today we are learning about the 10 most commonly used conjunctions. Let's get started. And. I eat and drink. Jag äter och dricker. But. Men. I want to go, but I'm tired. Jag vill gå, men jag är trött. Or. Eller. Tea or coffee. Te eller kaffe. Because. Eftersom. I stay because it's late. Jag stannar eftersom det är sent. If. Om. If it rains, I stay. Om det regnar stannar jag. When. När. Call me when you arrive. Ring mig när du kommer fram. While. Medan. I listen while I work. Jag lyssnar medan jag arbetar. Although. Fastän. Although it's cold, I go out. Fastän det är kallt går jag ut. Until. Tills. Wait until I come back. Vänta tills jag kommer tillbaka. Since. Sedan. I've been here since 2026. Jag har varit här sedan 2026. So. Så. I was tired, so I slept. Jag var trött, så jag sov. Also. Också. I like tea. I also like coffee. Jag gillar te. Jag gillar också kaffe. Finally. Äntligen. Finally, I found it. Äntligen hittade jag den. Anyway. Hur som helst. Anyway, let's go. Hur som helst, låt oss gå. Before. Före. Wash your hands before dinner. Tvätta händerna före middagen. After. Efter. We can play football after school. Vi kan spela fotboll efter skolan. As soon as. Så snart. Call me as soon as you arrive. Ring mig så snart du kommer fram. As long as. Så länge. You can stay, as long as you want. Du kan stanna så länge du vill. Even if. Även om. I will go even if it rains. Jag kommer att gå även om det regnar. Actually. Faktiskt.
Actually, I don't know. Faktiskt så vet jag inte. Quiz time. Leave your answer in the comments. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to our channel to learn more languages. See you in the next videos.